Subiect numărul 3, doar funcționând i, care vor eu care ne do, i alică me x apoi del 2, adar me 2x. Berecna ändringskvoten, så vi tar a först, när x är mellan 1 och 3. Större eller lika med 1 men mindre eller lika med 3. Så ändringskvoten i, det vill säga med förändring i x då, så har vi börjar med 3 då, så har vi 3 upphöjt till 2, adderar med 2 och det blir så här med 3, så subtraherar med 1 upphöjt till 2, adderar med 2 multiplicerar med 1. Så var det x samma sak. Sen vi har 3, så 3 med 1. Så har vi 9 plus 6. Så subtraherar med 3. Det blir 3 den där. Vi där med 2. Så har vi 15, så 3 med 2. Nej, så 3 med 2. Tsch, vad säger jag igen? 15 subtraherar med 3, så har vi 12 dividerat med 2, är det 6. Där har vi b, då är det mellan x är större är lika med negativ 3, men mindre är lika med negativ 1. Vi gör exakt samma förändring i y, dividerar med förändring i x. Så har vi, vi börjar med negativ 3 den här. När vi började med det högsta så vi börjar med negativ 1 den här gången. Där har vi 1 upphöjt till 2. Här där har vi 2 multiplicerar med 1, negativ 1, förlåt, det var negativ 1 där. Så, subtraherar med negativ 3 i kvadrat. Här där har vi, nej, inte med parentes där. 2 multiplicerar med negativ 3. Dividerat med. Vi började med högre, så negativ 1, så tar jag med negativ 3. Så, då har vi den första, så har vi 1, så tar jag med 2. Så tar jag med den andra, vi har 9. Så tar jag med 6. Dividerat med 2. Så får vi negativ 1, så tar jag med. Den här blir 3, med 3, dividerar med 2. Så får vi negativ 4, dividerar med 2, så får vi negativ